Då så, då tänkte vi köra lite ghost radio. En sån session och se om de vill prata med genom den. Vi provar att starta igång den. Jag vet inte ens hur jag gör. Det är hörnet där. Först. Ja. Då så, är det någon med oss som vill berätta någonting eller säga någonting? Och det är jättekul om någon ville komma hit och prata med oss. Mm. Det var jättekul. Kommer hit och prata en stund nu. Vad härligt. Välkommen. Vad heter du? Ensamt. Ja, det är ensamt. Det är bara att du är med oss då får du ditt sällskap. Har du bott här i klostret? Eller vad har du gjort i din dag? Ask. Mm. Har du något mer spännande att berätta? Säga någons namn eller någonting? Det var jättekul. Säg vad du heter. Prata gärna med oss. Eller var det tydligt? Men får du jättegärna prata med oss ändå tycker jag. Det var ju kul. Mm. Är något mer du vill berätta för oss? Där. Ja, det står ju Nalle där och lite annat där, så att du får gärna pilla på någonting utav dem. Om det är något barn här så får de också gärna röra Nalle som är för Nelly. Mm. Eller så går du längs gången och får grejer och låta. Kaotiskt. Ja, det kan bli lite ljud och lite färger. Ja, det är inte inget farligt. Har du något du vill säga? Vad du heter? Jag heter Camilla. Du heter Pierre. Vad heter du? Gudar. Gudar. Eller något sånt. Något gammalt fornordiskt namn lät det så. Vad jobbade du med? Det är fladdermössen då. Är det fladdermössen? Jag vet inte, det är fåglar. Vi säger att det är fåglar. Kan du berätta vad det var för något?
armé. Armé. Ja, den har varit olika mer här. Mm. Det har varit medeltida garnisoner och fältsjukhus och lite allt möjligt. Inte fältsjukhus, det var ett sjukhus. Ja, vi lyssnar på dig. Ja. Jag ska bara se vad det är som låter. Ja, vill ju inte vara med om. Du slocknade skärmen, men det gör ingenting. Du kan prata ändå. Den kom ut den från Polen. I muren? Ja, det ser ut som det var någon som kom ut. Jag vill inte att han kommer till mig. Gör det. Mm. Kan du berätta mer om istället? Det har varit mer här och det har varit kloster. Jag är kall. Är du kall? Ja. Ja, är det kallt? Kräksade. Fladdermössen kretsar ju här. Mm. Så det kretsar där. Och där flög några förbi lamporna. Mm. De sveper ju lågt med de rackarna. Och stora med. Ja. Det är de som kommer på den här. Vilket år? Som är med och borta. Så vi ska gå förbi sen. Jaha. Tack för det. Ja. Har du mer att berätta om dem? Jag dör ju om de kommer för nära mig. Vilka? Dra Steve så. De kör väl rader, de är som låter som blinda. Hur då när de är blinda och kör rader? Ja, det är ja. Nu ska vi strunta i fladdermössen. Nu pratar vi med dig istället. Ja, jag tror inte du är kvar just nu. Är det någon annan som vill komma fram och berätta något? Vore kul om ni kunde göra lite utslag på någon av grejerna vi har. Mm. Det var någon som muddade saker farligt. Kan du fortsätta med det? Ja. Få lite utslag på prylarna här. Så kan vi packa upp det och dra till nästa ställe. Nej, inte i skogen. Inte på det sättet. Här känns det som det är. Så jag har fått någon på fel för jag såg en som flög längs gången. Skriver. Skriver. Ja. Vad heter du? Vad heter du? De skriver. Bort. Ja. Nej, jag tror inte att ni är bortglömda. Nej, ni som har varit här är ju speciellt påkomna, för det finns ju en förening som forskar i historien och fixar och håller ordning här, så att ni är inte bortglömda. Läkemedel. Läkemedel. Ja, det var ju mycket läkemedel som användes här eftersom klostret även var ett sjukhus. Det finns en historia om någon som
faktiskt transporterades väldigt långt från kriget för att komma just hit. Trots att vägen var lång så var det större chans att överleva än. Det var förordat att åka hit, ja. Eftersom man då faktiskt hade större chans att överleva även om resan var längre och farlig. För de hade väldigt god läkekonst här. Det var känt längs hela Mönsteråskusten. Både medicinska växter och sjukvårdskunnande. De hade ju en hel del i tid, ja. Ja, det gäller att komma i tid med. Men de fick god vård här. På sin tid. Stämmer det. Det finns mycket historia bevarat som man har skrivit ner här. Var du en av dem som skrev ner historia? En slags... Dokumenterar du fortfarande historia? Är det det du gör? Det är ditt livskall och få ner allting som händer. Vad ska du skriva nu om? Är det något spännande du skriver om nu? Om du inte är kvar så tack för att du kom. Det var jättekul att få prata med skrivaren på klostret. Fina ögon. Ja. Jag blev bländad här av lampan. Lyste. Ja, det är kvar. Nu borde han veta. Ja. Kan du hjälpa oss att göra lite utslag på någon av maskinerna så att vi får lite dokumenterat med? Och så kan du skriva om det sen, så blir det jättekul. En podd. Jaha, tack. Tack. Var det en podden där borta? Ja, jättekul. Och då har vi det dokumenterat där borta på den kameran. Precis samtidigt. Spännande. En farlig sak. Nej, den är inte farlig. Den bara låter och blinkar lite. Jag kan också röra. Det händer ingenting. Jag kan röra vid den här. Det händer absolut ingenting med lite färger. Ja. Låter lite. De är inte farliga. Bara lätt. Nu kör du med. Ska du säga att det är inget farligt alls? Nallen är inte heller farlig. Den är bara söt. Hur den är det? Bara inte vara en farlig sak. Kan du röra vid saker igen? Ja, i omgivningen. Utspritt i periferin är alltihopa. Både rempodda och paraskop och EMF-mätare. Det är bara användarna. Eller gå fram längs stigen från altaret och fram. Så går den igång speldosan. Det var också kul. Ja, de är rätt dyra grejerna, men du behöver inte vara orolig. De är inte våra, så det gör inget om de går sönder. Det är en sak jag faktiskt får. Ja, de får du vara rädd om. Schysst är jag mot riktigt. Uppmanar spökena. Nej då. Men du får jättegärna gå framför. Ja, den är jättefin, den melodin. Kul! Tack! Tack! Är det den på stigen? Nej. Kolla i vad du har där så att det inte blir... Du kan prata under tiden. Mm, du kan vara här. Så kan du röra lite till. Jag kan få den ner, det var jättekul. Tack.
En gång till. Du kan. Du är jätteduktig. Tack för att du kom. Du får gärna fortsätta och greja med den här podden. Jag ska inte komma närmare oss för att fortsätta. Eller har vi någon med här skrivande kroppen som vill köra lite? Det är massa maskiner här i periferin och grejer med. Mm. Rehab. Grena. Ja, det var ju rehabilitering efteråt för att köra igång efter en operation eller något. Det var mycket träning. Håller på med sånt här på klostret. Vad ska vi låsa upp? Eller vad låste ni upp? Tecknade. Yes. En skrev ner och en tecknade bilder till. Och låste upp. Ja, och låste upp. Ja. Ja, vi frågar ut. Vi frågar ut er en hel del. Vi är nyfikna, vi vill att ni ska berätta. Ja. Det är ni som kan ge oss det bästa svaret. Precis. Vad heter du? Vill ni veta något om oss så får ni fråga ut också. Ja. Då svarar vi. Kan ni peta på några grejerna så de börjar pipa och låta lite. De är helt ofarliga, de bara låter. Radio. Ja, det är en radio. Ghost radio. Mm. En ghost radio. Precis. Som gör att vi kan kommunicera med er. Höra vad ni säger. Helt rätt. Det blir nästan som ett radioprogram när vi lägger det på YouTube. Mm. Tapetsera. Nej. Det var ju ett random ord. Ni dök ju upp. Har du något mer att berätta för oss? Eller får du tag på några grejer? Det går jättebra. Slutföra. Slutföra, ja. Vi kanske har slutföra den här sessionen. Och sen har vi gjort allt vi tänkte göra här. Låsa upp igen. Ja. Vad ska vi låsa upp? Ja, precis. Vad är det 32 för något? En bra fråga. Har du mer att berätta?
Men det har du gått, och tackar vi för att du har varit här. Det var jättekul att prata med dig. Är det någon mer som vill komma fram och prata lite? Slakt. Slakt. Är du kvar? Och prata slakt och tapetera. Jag hörde inte vad du sa. Kan du säga en gång till? Så han gör, eller? Okej. Okay. Får något att låta? Eller pilla på någon av maskinerna, var jättekul. Vi har fått lite utslag på rampodden, det är i alla fall något. Den var stor. Det var stor, det var en fladdermus. Kan du säga vad det är för något som flyger här? Jag hade ju vett att flytta sig när han märkte att jag var här. Vad var det för något som var här? Oh, nu kommer den. Tyst, tyst. Vad heter den som flyger här? Gasen till den ljuset. Va? Nej, det tror jag inte. Jag tror det fortfarande är att de är ute jagar insekter och mygg. Och då flyger de ju framför oss. Mm. För myggen dras ju till oss. Och då dras ju till jag oss. Jag har en maskin här bak. Ja, sen tror jag de flyger. Dimman. Sina... Ja. Dimman. Mm. Kan du säga något om stället? Hur var det när du levde här? Jag ska i alla fall inte vara vid muren. Det känns som mellanlandet på muren. Där var en till. De kommer närmare och närmare, ser du? Ja, det är därför jag flyttar mig längre och längre bort. Nej, det känns väl som den här sessionen är avslutad, eller? Mm. Var det allt vi sa? Eller ville prata om? Är hon kvar eller har hon gått? Nej, jag tror hon har gått. Men det här känns väl som att det avslutar Ghost Radio-sessionen. Sen kan man uppleva att de här fladdermössorna är lite läbbiga, men de vänder ju faktiskt framför oss. Det man ska tänka på är att insekterna drar sig till ljus, vilket gör att lyktan som är där ute drar ju till sig många insekter, och även en del av de här lamporna gör ju det på våra maskiner, vilket gör att fladdermössorna cirkulerar här. Men det känns som vi avslutar Ghost Radio-sessionen. Och så får vi se vad som händer sen. Yes, då går vi väl och kika lite och se hur det ser ut här. Nu går vi här. Här är vi. Det är lite forskande, sa hon precis där borta. Så det är lite spännande. Så där har jag fått se en hel del. Så det är lugnt där. Den ser ut så. Fast ni ser inte det, för det var ju Nightwish. Ett lite lila rosa hus. Mm.
Vi jagar spöken. Jagar. Här finns en EMF-mätare och här är ju REM-podden och lite. Får några utslag här. Jag får fladdermus alltså. Skrämmer mig, det märker vi. Ja. Det är väl det vi ska kolla. Om det är något hemsökt. Ni får jättegärna få igång någon av maskinerna. Det var jättekul. Ser jag ju nu att batteriet börjar ta slut. Men det är ingen fara, den får gå tills den stannar, helt enkelt. Men det batteriet var fullt när vi började spela in, så det är lite spännande, men det löser sig. Vi har fler batterier. Men det känns väl som att den här sessionen är slut också. Och ja. Får väl köra lite. Hej! Hej! Skrämmer livet till mig, men jag står här och funderar lite. När kommer man hålla på att dö? Batteriet då. Hon har pratat färdigt. Hon pratade om hemsöka och jaga och lite så här, så det stämde ju rätt bra. Jag stod där borta då tyvärr. Så jag har ju inte riktigt koll. Men maskinerna var de inte så mycket för. Enda har varit REM på den där borta. Det kan ha varit en EMF-mätare som inte vi ser, men det får vi se på bandet. Så ni har ju sista chans nu. Innan vi packar ihop. Slut den här sessionen. De har på i 21 minuter. Sammanlagt. Med och utan oss. Ja. Så. Och den här övervakningen håller på att lägga av snart. Så. Vill ni ta på någon av maskinerna här? Så får ni göra det. Det var jättekul att få det inspelat. Antingen Nelly eller EMF-mätaren där. Eller REM-podden. Eller den 360 periskopen som är här inne någonstans som jag knappt ser längre. Där är den. Se inte den med blott ögat, så mörkt är det nu. Ja, jag har ett motljus här, så det är svårt. Och här känns det som att vi stänger av den här övervakningen. Så. Nu kan man röra utan rutinen. Va? Ja, nu kan man röra utan rutinen. Jaha, jag ska inte vara om man gör det. Men grejerna är igång och aktiva. Och jag blir så bländad den här lampan. Jag ser inte vad det går. Ja,
Och här har vi ju saker längs med gången. Mm. Den ligger väl här någonstans. Där ligger den. Ingenting på den. Kan du komma och gå här och få den att spela? Jo, jättekul. Det är en speldosa på den. Så går du här längs gången. Och går fram till speldosan. Nihi. Då går vi längs gången här då. Så får vi se. Här är den port. Vi har en vibrationskännare här. Vi har 360. Vi har även EMF-mätare, det är här. Så nu får vi pilla på det här. Sen är det för sent. Så nu åker vi vidare till nästa ställe. Ja. Vi får väl ta och runda av lite då. Mm. Så får vi se vad det blir. Ja. Då ställer vi oss och runda av. Ja. Ja. Nu ser vi det lätt för oss. Så. Mm. Slipper vi stå vid myrorna bland fladdermössen. Mm. Ja. Ja, vi har testat lite här. Gav inte så mycket denna gången. Nej, men det gav något. Ja. Men vi var förra året med de andra så gav det mer. Ja, vi hade mer utslag och mer maskiner som reagerade, helt klart. Mm, det är en annan känsla in också, tycker jag. Ja, vi har ju haft åtminstone en REM-podd som har reagerat. Lite intressanta svar. Vi hade en pågående dialog med någon där, skrivaren och lite annat. Vi har även... Ja. Lite med speldosan i början. Något utslag helt enkelt. Ja. Som blev knappt dokumenterat. Mm. Men vi har gjort det och vi har varit här. Och det var rätt trevligt. Förutom fladdermössen. Mm, men de visste ju egentligen att de skulle vara. Ja. Fast det är fler i år. Ja, det känns som de mår det gott här. Ja. Har det bra här. Men jättetack för att ni tittade. Jättekul. Vi ska åka till ett annat ställe nu och sen se vad det blir där. Så nu får vi plocka ihop på hyllarna. Mm. Tack för denna gång. Ja, tack för att ni tittade och glöm inte att gilla, kommentera och följa oss på YouTube. Och Insta och Facebook. Ja, där finns vi väl. Men så är det. Så det var allt från... Det var allt för denna gången från Swedish Paranormal Team. Mm. Var rädda om er och tack för att ni följer. Ha det gott. Hejdå. Hejdå.